Tjö, nu ser vi. Ja, nu ser vi höra. Akta på din fula hä. Fula hä. De puttar bort dig. Ja, vad du går ner från sängen. Hej och välkomna till mig, Kim Power. Och nu är det dags för en nosresa igen. Hej David. Hej, hej. Hej Lena. Hej, hej. Yay, vad roligt. Här sitter vi som att ingenting onormalt händer här, ja. Mm. Ser inget konstigt med min kropp här, nej. Nej, jag alltså, inget märkligt alls. Vad äckligt. Nu är det bra. Ja, det är så här, alltså, mina kära vinnir. Att vi tänkte, vad ska vi göra? Och då så tänkte vi att vi kan gå på äventyr. Mm. Det händer ibland att vi gör. Och då tänkte jag att David kan få bestämma vart vi ska gå. Står du utanför? Oj, my God, du bara flyger. YOLO! Har vi pilar inne i huset, glömde jag fråga? Jag tror inte det, jag vet inte. Nej, jag tror inte vi har. Nej, okej, okay, jag kan köra utan pilar. Ja, men då är du som får visa vägen om... Alltså, du får välja precis vart du vill gå. Ja! För att vi har inte varit och utforskat så mycket här omkring. Det är typ ditåt, där vi hittat Histin. Då går vi... Här! Okej. Kul. Här på kanten måste man gå. Åh nej, jag dog. Nej, jag ska. Men på dig. Simon says gå över kanten. Vi tänkte väl leta efter typ en by eller lamor och sånt. Ja, för det är ju så. Lamor? Ja. Jag har inte berättat det för Lena än, hoppsan. Det är så att... Finns det lamor? Jo, men det är så att Minecraft har uppdaterats nu. Så ja, då tänker vi att vi ska hitta på lite saker kring det. Så vi kanske har tur att hitta lama. Har det hänt någonting? Oj då. Hoppsan. En creeper har säkert varit här och trassla. Usch, rip creepers röv. Creeper trassel. Ni har med er till mycket mat och så, va? Ja, jag har 63 matare med mig och Lena hade en hel bunt här. Åh, vad bra. Ja. Men jag kände på mig att det här kommer kännas bra. Spring. Spindel! Jag hörde spindel. Men den är snill på dagen. Men jag hör skelett också, kan man spåna här? Ah! Ja, det kan ju se vara en grotta då. Här. Ja, det är kanske en mystisk grötta. Titta! Ja. Oj. På den bara, Lena. Ja. Nej, ful! Nu börjar det trassligt. Skelettos! Han brinner. Så. Jag vattnar. Men! YOLO! Go with the flow, low. Nej, du, det verkar ganska spånfritt här. Ja, vi skiter i den här skitgrottan. Vi ska ta den där zombiesarna! Blurr! De kanske droppar potatis! Nej, vi går upp. Vi kutar vidare. Ja, nu går vi. Det luktar så för jävligt där borta. Vi måste gå vidare. Det var någon som släppte någonting där, ja. Ja, sa du. Alltså, den jäkla David. Vätebomb. Så jag orkar inte det här. En pruttig lutt. Du är så stolt där. Jag orkar inte, jag vill inte. Vilken dum väg jag tog. Ja, nej, alltså du får gå precis vart du vill. Alltså vi bara följer med. Ja, men jag känner på mig att här någonstans borde det vara. Borde det vara något coolt. Utterväg. Ja, undrar vad vi ska göra. Nej, vi behöver inte ge båtar än. Här är en flod i alla fall. Jag vet inte ifall det låter bra. Ifall det är en lång flod här. Nej, den går typ tillbaka. Jaha. Vi får hoppa upp för kullen här och sen får vi titta vad som finns här. Börja på B och sluta på ritta. Red cop för fan! Är ni med? Japp. Är det dött får? Nej! Vi tar med det ifall vi skulle behöva mat. Mm. Nu har vi, jag har 3 ull, jag kan säng. Men det där David alltså. Vad händer? Vad gör ni? Men hunden var jättearg och morrade och då blev jag rädd att den var arg på mig. Ja, ja. Men sen såg jag att den dödade någonting i fjärran. Känns det inte som en bra väg det här? Ja, vi vet inte. Än så länge har det inte hänt något kul. Savann ska vi leta efter och en... Extreme Hill. Extreme Hill, ja. Där finns det lamor. De här blommorna har vi, va? De lila och röda. Mm. Det vore kul om vi kunde hitta sådana här blomfält också. Där har vi ju massa alla just blommor. Just det har jag inte sett sedan begynnelsens tider och allt det där. Nej, vi ser inga... Nej, har ju inte Optifine nu då? Nej, nej jag har inte sommar. Det. Blomma.
Koig utdyr. Koig utdyr. Vadå koig? Koig. Mer får hårt. Får i mjuk. Hugga fåren, hugga fåren. Nej men jag... De ser så ledsna ut när de är klippta. Nakna och frysig. Ja. Vänta, jag ser någonting borta, vänta, vänta, vänta. Kolla, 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 kolla. Ja men titta där. Kolla där, en liten alltså forest village. Hansbygd villa. Ja, den såg ganska Hans ut. Jag ser en grotta. En gråta också. Jaha, ja. Nej, men gud, nu vankas det äventyr, gott folk. Och kolla ja, här. Nu blir det träsel. Fint vad, de hade en massa ko i där borta. Ska se om vi hittar någon sån här blacksmith. Vi har ju faktiskt alla, hej hej på dig. Cartographer! Va? Esme! Vi måste ha papper! Papper, men det skulle vi tänkt på. Fan också. Åh, det börjar han bli natt säger, också. Finns, vi kan ju typ bosätta oss här för stunden så får vi sån här karta av han. Ja, det kan vi göra. Jag har faktiskt en säng med mig. Längs floden om vi hittar några sån här gräsänder. Gräsänder skulle jag leta efter. Okay. Så. Nu heter det mycket grejer här. Ja, Lena, du kanske inte hänger med här. Vi kanske inte berättar tillräckligt för dig. Men så här är det. Att den här lilla åsbergaren, stornästa prylen, har... man kan trada till sig en karta. Och det är en speciell karta av honom. Och då kan man hitta till ett speciellt stort hus. Som är typ som ett bosshus, du vet. Och okay. Så kan man slåss med elakingar. Så det är en ny grej här i den här uppdateringen. Och tänkte att det är kul. Och nu hittar vi en by. Alltså det här går jättebra. Ja, jag tycker vi ska sova. Inte hitta någonting bakom hörnet här. Ha! Jag tycker det är bäst att lysa upp här för det kommer komma snuskäckel här. Ja. Här har vi en grön kille. Men han, nej han gör inget speciellt. Vad säger han då? Vad är han? Nej, ingenting. Nej, okay. Han har gått in i väggen. Åh, stackarn. Och nej, det kommer snusk. Äckligt. Jag räddar dig. Glöm inte använt skölden också. Just det. Diamant och diamanttest armor. Oj, äpplen är bra att ha. Va? Den där guldgrejen behöver vi inte, tycker inte jag. Och sen har vi en chestplate, om du vill ha det, Lena. En bättre chestplate än vad du har. Var det så bra grejer där i? Ja, armor. Tre diamanter och diamond horse armor. David, vad är det, David? Jag är i bin. Vi behöver göra säng, David. Jag är i biblioteket. Okej, du ser att det ligger en säng där, va? Ja. Lena, var är du? Där är du, bra. Kom, vi går in här. Men oj, vad många rädda. Näskillar det var här inne. Sö, och så, jag kan söva där. Sö, nu söver vi. Jaha, nu söver vi här. Akta på ditt fula hä. Fula hä. De puttar bort dig. Ja, vad du går ledig från sängen. Jaså. Så. Nu hör ni, nu är det säkert där ute, nu kan vi gå ut. Nu börjar jakten på sockerrören. Ja, det borde vi ha tänkt på. Plus att vi måste låsa in den där så att inte han flyr eller blir mördad. Ja. Så vi måste precis. Typ bygga ett hus runt den eller ta bort dörren när han står där i. Ja, oj, vi måste rädda här uppe. Använd inte svärd när det slåss. Om det är flera personer på. Om det är en villager i närheten så måste vi akta så vi inte slår den. Grejen är okay. Så här, jag menar om du vet det sen innan, men zombies och skelett och såna saker liksom vill mörda villagerna, byborna helt enkelt. Så då måste vi typ skydda dem så att vi inte blir av med den viktiga villagen och så. Okej. Cartographer, okej. Jag tar och bygger in den. Få in i grottan. Ja, gå in i grottan om du vågar. Jo. Det kanske finns ett sockerrör där. Jag hittar inte grotta, jag kommer bara på vilse. Jag går hem. Ja, gör du. Jag följer med, det kanske är säkrast. Okay. Man vet aldrig. Nej. Och jag vet ju hur man kommer tillbaka i alla fall. Ju. Jag springer vidare, hur? Oj, vilket äventyr! Kimmy Power GPS AB. Det är jag det. Så mycket ull. Det var inte så mycket vatten här. Nej. Det är ju där vi är just nu. Men jag har inte haft natur här. Jag har inte. Nej. Jag måste men är det här dude.
Här är Extreme Hills. Då kanske du hittar en lama. Det kan hända. Hur får man använda sig lavan hem? Ja, det är inte mycket vi har tänkt igenom. Man får använda lid och sen kan de få kistor och så. Just det. Jag hade tänkt att det skulle bli en överraskning där med laman. Men så glömde jag. Det är fullt med får i alla fall. Skitmycket får överallt. Jag ser en grotta. Gå in och titta. Om du vågar. Får jag det? Jag vill. Jag vill. Ja, du får. Lamir. Så lägger du skuldran. Nej, heter Sugar Cane! Heter du Sugar Cane? Ja! Oj. Ta med och odla hemma! Oj. Hopp. Ja, för vi behövde jättemycket papper, eller hur? 32. Oj, du gör 36 eller någonting. Alltså, undrar om det är smidigare att gå hem och hämta. Ja, det är nästan mer värt här. Nej, men bara vi får upp en liten odling där så kan det börja växa. Men det växer ju så satans långsamt bara. Ja, det gör det. Ska jag gå tillbaka för jag tappar bort Utyr? Jag sprang ju långt, gjorde jag. Så du får gå tillbaka. Tappa bort Utyr. Ja, utten. Alltså, egentligen, något? Om... Ender! Jag börjar skrika på David, börjar skrika. Kom och hämta Lena och så. Rita i byn! Rida! Rida, lama! Hittar du lama, eller va? Ja! Alltså, det är helt galet. Alltså, helt galna är vi alltså. Det brinner här jag är. Oj, släck om det så att det går kanske, jag vet inte. Du kan slå på elden, eller? Nu blir jag väldigt orolig, Lena, när du säger så här. Lena? Ja. Ja. Jag blir orolig. Hör ni inte mig? Jo då, nu hör vi dig. Ja. Nej, det var lava där. Ja, vart brinner det någonstans? Är det vid byn? Nej. Snart. Alltså, jag tappar bort mig. Jag ska inte gå utan koppel. Apropå koppel, man kan ju inte... Man kan ju inte styra dem här. Man måste ha koppel till dem. Ja, jag har en plan. David eller jag. Tänker helst David för att du kanske har koordinater och såna grejer. Typ, ja, dödar dig själv. Alltså, det lät ju konstigt. Men ja, du kommer hit till byn och så lämnar du dina grejer. Och sen så säger du bye bye till världen. Och sen så, när du är hemma så... Men jag kommer ju inte hem, jag kommer ju hit. Just det. Men vi förstör din säng. Ja, ja, så kan man göra. Och då när du är hemma, då hämtar du lid till Lamis. Ja. Och sen hämtar du massor av papper eller sugar canes, ja, vad det nu som finns. Och sen så tar du med en massa mat också. Jag gör en kista och lägger mina grejer i det här. Jag har tagit screenshot på mitt område. Okej, okay, jag tänkte om du kanske ville komma hem och lämna dina grejer, men det gör du som du vill. Jag hittar sockerrör. Ja, åh, vad bra, hämta. Oj, Lena, oj. Jag sätter mina egna tankar. Jag är med faktiskt. Jag är ju totalt borta i huvudet. Nej, jag vet inte vart jag är. Lena, jag ska göra en kista för de viktigaste grejerna som jag har på mig just nu. Mm. Och sen ska jag försöka hjälpa dig. Jag har ju ingen lokalsinne alltså. Det har jag aldrig haft. Jag på Lena, ska se här. Nu har jag fångat två lamor. Oj. Och sen har vi bebislamor här också. Bebislama. Så? Hon säger Ja, det gör hon faktiskt. Okej, Lena, då vill jag att du ska göra en sak för mig. Jo. Har du sugar canes? Jo. Ja, då vill jag att du ska trycka på F3 på tangentbordet. Okej. Ja. Och sen så ser du allra längst upp till vänster så står det Minecraft och sen vilken version det är. Mm. Och så går du ner 1, 2, 3, 4, 5, 6 rader. Och så står det X, Y, Z där. Ja. Vad står det med siffrorna efter X, Y, Z? Minus 295,847. 295. Ja. Oj, det är ganska långt bort. 500-600 block bort. Men Lena, va? 700. Har jag trasslat? Trasslat där nu. Förlåt. Sen, du ska gå till 800 och sen 700 på de där. Ja, och vet ni nu förstördes teckningen igen. Ja, jag hörde det. Åh, jag blev så skriven.
Okej, slash kill UFO6M. Okej, okay, ja. Ah, jag dog jag nu. Hej. Jaha. Aj. Hej då, David. Nu är det bättre. Så, nu ska jag bara klura ut vart du har ett utsiktstorn här någonstans. Ja. Jag önskar mig att David drar ner. Ha! Ha! Hej! Jag rör. Hämta min sten. Okej då. Gumsig. Tjö, nu ser vi. Jaha, nu ser vi här. Akta på din fula hä. Fula hä. De puttar bort dig. Ja, vad du går ner från sängen. Hej och välkomna till mig, Kim Power. Och nu är det dags för en nosresa igen. Hej David. Hej hej. Hej Lena. Hej hej. Yay, vad roligt. Här sitter vi som att ingenting onormalt händer här, ja. Mm. Ser inget konstigt med min kropp här, nej. Nej. Alltså, inget märkligt alls. Vad äckligt. Nu är det bra. Ja, det är så här alltså, mina kära vinnir, att vi tänkte så här, vad ska vi göra? Och då så tänkte vi att vi kan gå på äventyr. Mm. Det händer ibland att vi gör. Och då tänkte jag att David kan få bestämma vart vi ska gå. Står du utanför? Oj, Maga, du bara flyger. Jo då, har vi pilar inne i huset? Rip creepers röv. Creeper trassel. Ni har med er tillräckligt mycket mat och så, va? Ja, jag har 63 matar med mig. Och Lena hade en hel bunt, hörde jag. Åh, vad bra. Ja. Men jag kände på mig att det kommer kännas bra. Spring. Spindel! Jag hörde spindel. Men den är snill på dagen. Men jag hör sklett också, kan man spåna här? Ah! Ja, det kan ju se vara en grotta då. Här. Ja, det är kanske är en mystisk grötta. Titta! Ja. Oj. På den bara, Lena. Ja. Nej, ful! Nu börjar det trassligt. Sklettos! Han brinner. Så. Jag vattnar. Men! YOLO! Go with the flow, low. Nej, du, det verkar ganska spånfritt här. Ja, vi skiter i den här skitgrottan. Vi ska ta den där zombiesarna! Blurr! De kanske droppar potatis! Nej, vi går upp. Vi kutar vidare. Ja, nu går vi. Det luktar så för jävligt där borta. Vi måste gå vidare. Det var någon som släppte någonting där, ja. Ja, sa du. Alltså, den jäkla David. Vätebomb. Så jag orkar inte det här. En pruttig lutt. Jo. Du är så stolt där. Jag orkar inte, jag vill inte. Vilken jag dum väg jag tog. Ja, nej, alltså du får gå precis vart du vill. Alltså vi bara följer med. Ja, men jag kände på mig att här någonstans borde det vara. Borde det vara något coolt. Utterväg. Ja, undrar vad vi ska göra. Nej, vi behöver inte ge båtar än. Här är en flod i alla fall. Jag vet inte ifall det båt är bra. Ifall det är en lång flod här. Nej, vi... Nej, den går typ tillbaka. Jaha. Vi får hoppa upp för kullen här och sen får vi titta vad som finns här. Börja på B och sluta på ritta. Red cop för fan! Är ni med? Japp. Är det dött får? Nej! Vi tar med det ifall vi skulle behöva mat. Mm. Nu har vi... Jag har 3 ull, jag kan säng. Men det där David alltså... Vad händer? Vad gör ni? Men hunden var jättearg och morrade och då blev jag rädd att den var arg på mig. Ja, ja. Men sen såg jag att den dödade någonting i fjärran. Känns det inte som en bra väg det här? Ja, jag vet inte. Än så länge har det inte hänt något kul. Savann ska vi leta efter och en... Extreme Hill. Extreme Hill, ja. Där finns det lamor. De här blommorna har vi, va? De lila och röda. Mm. Det vore kul om vi kunde hitta sådana här blomfält också. Där har vi ju massa alla blommor. Just blommor det har jag inte sett sedan begynnelsens tider och allt det där. Nej, vi ser inget
Nej, har ju inte Optify nu då? Nej, nej jag har inte det. Så glömde jag fråga. Jag tror inte det, jag vet inte. Nej, alltså, nej, jag tror inte vi har. Nej, okej, jag kan köra utan bilar. Ja, men då är du som får visa vägen om, alltså, du får välja precis vart du vill gå. Ja! För att vi har inte varit och utforskat så mycket här omkring. Det är typ ditåt där vi hittat Histin. Då går vi... här. Okej. Kul. Här på kanten måste man gå. Åh oh, nej, jag dog. Nej, jag ska. Men på dig. Simon says gå över kanten. Vi tänkte väl leta efter typ en by eller lamor och sånt. Ja, för det är ju så. Ja. Jag har inte berättat det för Lena än, hoppsan. Det är så att... Finns det lamor? Jo, det är så att Minecraft har uppdaterats nu. Så ja, då tänker vi att vi ska hitta på lite saker kring det. Så vi kanske har turen hitta lama. Har kanske... det hänt någonting? Oj då. Hoppsan. En creeper har säkert varit här och trassla. Usch.